Sedan ska jag utveckla det här med kvadreringsreglerna och då är det andra kvadreringsreglerna från minus där. Så jag har 4x i kvadrat, det blir 4 i kvadrat som är 16. x i kvadrat som är x kvadrat minus 1. 4x gånger 9, 4 gånger 9 det är 36 stycken x. Och 36 multiplicerat med 2 det blir 72 två stycken x, sådär. Sen är det minus 9 i kvadrat som då är plus 81.